Hej på er och välkomna till ännu en video med Therese och Emil. Hallå på er. Idag tänkte vi köra Say Anything Challenge. Så vi har lagt lite lappar i den här skålen och sen så kör vi helt enkelt igång. Ska du eller jag dra? Jag börjar då. Ja. Matbutiker. Nu ska vi alltså säga... Matbutiker. Ja, då börjar jag då. Mm. Då säger jag ju Coop. Ica. Lidl. Willys. Netto. Ica Maxi. Vad heter det? Fan, ÖB. Jag tänker inte matbutik. Nej, det är ingen matbutik. Nu står det helt still. Jag vet vad jag ska säga, men jag kommer inte vad det heter. Fan, ja. Vill. Nej, det sa ju du. Det är Hemköp. Åh, nej. Yes, Livs. Ja, men det är bra. Matöppet, eller har du sagt det? Nej, det har jag inte sagt. Coop Extra. Nej, nu blir det inte. Coop Forum. Ica Kvantum. Jag tror vi får ge oss på det, va? Ja, det var svårt. Vi tar nästa. Oj, oj, oj. Det här, gott folk, kommer bli svårt för mig. För den här mannen har tittat väldigt mycket på tv-serier. Men tv-serier. Då börjar jag då. Rederiet. Mannen utan skuld. Skilda världar. Casa del Papel. Tre kronor. Sex Education. Lost. Wallander. 24. Men gud, nu blir jag stressad här. Vad heter den då? You. Jägarna. Bonusfamiljen. The Fall. Men för fan vad fort. Men fan inget jag tänker. Vad heter den här nu då? Den här Stockholmsserien. Jag vann den. Ja. Men gud, det blir jättestressigt. Du var så jävla snabb. Ja. Klädmärken. Ja, säger jag börja eller? Ja. Fila säger jag då, för det är på mig. Adidas. Lacoste. Gina Tricot. JC. H&M. Har sitt egna. Hacket. Nike. Lyle Scott. Puma. Men gud. Henry Lloyd. Calvin Klein. Helly Hansen. Nej. Dyri. Jag kommer inte på något. Man blir helt ställd alltså. Det går så. Då är det dags för bilmärken. Är det jag som är det då? Volvo. Saab. Mercedes. Passat. Hyundai. Cadillac. Renault. Ford. Peugeot. Nej, jösses. Men jag stressar, jag som kan säkert med. Mercury. Impala. Bonneville. Fast det är Pontiac Bonneville då. Fiat. Renault, har jag sagt det? Ja. Nej, jo, fan. Kia då? Opel. Men herregud, det går inte sånt här stress. Oh, kom igen då. Vad heter den då, den här? Nej, du får sluta, för jag kan inte komma på det. Står still. Ja, 2-1 till mig. Grönsaker. Du börjar då. Gurka. Tomat. Morot. Sallad. vad heter det? Blomkål. Eller... Ja, vitkål. Här är kuvert. Ja, broccoli. grönsaker. Vad ska vi ta nu då? Såna här. Blandpåse på Ica. Nej, jag vet inte. Det var roligt. Nej, men jag får inte säga. Men vad finns det där? Såna här gula och röda och gröna. Vad heter de nu då? Paprika.
har vi sagt det? Nej, det har vi inte. Vad sa, ditt svar är paprika. Mm. Ärtor. Bönor. Majs. Ja, fan vad det är snabbt, så jag ju inte tänka klart. Lök. Rödlök, säger jag då. Ja, gul lök. Vitlök. Silverlök. vad fint, det är champignoner, nej, ingen ja. Eller är det sall? Jo, det är alltså. Det ligger ju där i alla fall, ja, i handsken. Ja. Då säger jag schalottenlök. Har du tagit alla lök alltså, med andra ord? Det har vi inte. Potatis, nej, det är ingen sallad. Nej. Fan. Hej. Det är ni. Börjarlök. Ja, det fick jag då. Mm. Då är det artister, och där har vi sagt att man kan säga både soloartister och grupper då. Och jag börjar. Mm. Gillande Tider. Ja, det tror jag är lättaste då. Det måste vara svårt att tänka här. Miriam Bryant. Per Gessle. Metallica. Pink. Lena Philipsson. Beyoncé. Eller Medusa. Eminem. Pipex. Rihanna. Detroit Diesel. Lasse Stefans. Lars Kristers. Björn Rosenström. Vad heter de här nu? Det vet du. Lisa Ajax. Arvingarna. Det har du sagt. Helvete. Bruce Springsteen. Ove Thunqvist. Ola Salo. Ja. Ola Salo. After Dark. Queen. Johnny Cash. Black Ingvars. Elvis. Åh, herregud, vad svårt det blev. Ja, vad heter de? Svenska björnstammen. Då säger jag Jerry Lewis. Åh, vad svårt det var. Aqua. Black Jack. Och han, vad heter han nu då? Wenger Boys. E-Type. Ja, vad heter han? Jag kommer fortfarande inte på. Scooter. Ja. Marie Fredriksson. Åh, herregud, vad svårt det här var. Avicii, för fan. Eva Dahlgren. Vad heter de här nu då? Drängarna. Pernilla Wahlgren. Just det, där fanns det in också. Vad ska vi ta mer här? Vad heter de? Charlotte Perrelli. Benjamin Ingrosso. The Food Conspiracy. Oh my god. Nej, du får den. Ja, det var kul, då har jag ett poäng i alla fall. Men vad länge vi kunde. Ja, det var länge. Nej, du har två. Två? Ja, yes. Svenska städer. Men nu är det ju då, det är ju inte bara städer, alltså det är inte de här byarna. Nej. Ja, kör. Ljungskile. Är det en stad? Det är det väl. Ja, jag vet inte, Tidaholm. Uddevalla. Stockholm. Göteborg. Malmö. Borås. Skövde. Nu håller jag på att säga. Vad heter den nu då? Skövde, har vi sagt det? Jag sa ju det precis. Nej, men nu är jag inne. Jag har bestämt stad. Falköping då? Mariestad. Lidköping. Trollhättan. Linköping. Falun. Lysekil. Varberg. Falkenberg då? Kalmar. Ullared räknas det som en stad? Ja, det tror jag att det är. Jag tror det. Jag tänker det är rätt stort. Ja, jag tror det. Eller stort är det inte, men ja. Då tar väl jag Helsingborg. Askersund. Har du sagt Halmstad? Nej. Nej. Halmstad säger du då. Örebro, har du sagt det? Nej. Nej, då tar jag Örebro då. Då tar jag Alingsås. Mm. Då tar jag här. Ljunga är ens. Ja, det tror vi. Svenljunga.
Smegen. Har du sagt Lysekil? Ja. Ja, då säger jag Ludvika. Kungshamn. Bollebygd är ingen stad. Vara. Malmö har vi sagt det. Ja. Det har vi sagt, det är klart. Lund då? Ystad. Simrishamn. Haparanda. Ystad. Det sa jag nu. Nej, förut. Sa du det? Ja. Nu blir det väldigt svårt här, känner jag. Köping. Örnsköldsvik. Du vet, jag tar stopp. Vara, har vi sagt det? Ja. Bro, finns det något som heter det här? Jag vet inte. Ja, skitsamma. Jag får väl känna Kiruna, när jag sagt det. Det har vi sagt. Det sa ju du till och med. Ja, jag vet inte, ni är helt bort det här. Nu får vi säga, Grums. Vad är det? Den ligger uppe, men jag vet inte om det är en stad. Ja, Skara, kanske... har vi sagt det? Nej, det har vi inte sagt. Då sa du Skara alltså. Ja. Ja, då säger jag Axvalla då, fast det kanske inte är en stad. Jag vet inte. Hur det räknas där? Ja, skitsamma. Det tar vi. Jag säger Axvalla då. Ja. Köping har du sagt. Jag säger Jönköping. Jönköping. Men herregud, hur svårt ska det vara. Då tar jag det här andra som ligger där uppe för där. Vet det inte. Snart, nu har jag tiden gått ut eller? Ja, dör du. Den var ju, det var svårt. Ja, det var svårt. Han tar stopp. Hade du någon efter det eller? Nej. Vi kom på många tycker jag. Vi är duktiga på det här. Både tv-serier och städer har vi klarat. Frukter då, tar vi. Åh herregud. Ja. Jag vet inte. Vi tar frukter och bär på den. För det är svårt att veta skillnaden tycker jag. Försöker jag. Banan. Ja, säg äpple då. Päron. Apelsin. Clementin. Blåbär. Nektarin. Krusbär. Plommon. Hallon har jag sagt, eller? Nej. Du vet inte. Du sa du blåbär? Ja. Då säger jag björnbär. Då säger jag det här mango. Då säger jag det här mango. Ja. Melon. Jordgubb. Smultron. Nu blir det svårt. Åh, oh, kom igen då! Fan, vad svårt. Nu vinner du. Ja, grattis. Passionsfrukt. Nu kommer den vara rolig här, Emil. Nu får du vässa klona. Mm. Då är det alltså sminkprodukter. Inte märken, utan produkter. Jag börjar på den då. Då säger jag läppstift. Läppglans. Mascara. Eyeliner. Highlighter. Puder. Foundation. Gud vad svårt. Har du inte tittat på mina sminktutorials? Någon gång. Nu är du Nora sminkar jag. Nu ska vi se då. Vad det var jätte. Jag måste kolla hur det ser ut lite. Nej. Vad har man på ögonlocken? Ja, vad är den har det? Eyeliner, nej. Det sa du ju. Ja, Dör du, ögonskugga. Ja, nu vill vi se. Passar mer alltså. Ja, det finns ju ögonen som här, det finns ju ögonen som här, det finns ju ögonen som här, det finns ju ögonen som här. Men du är lika fin utan smink. Tack Emil, du är en sann vän du. Det lät bara väldigt invecklat. Nej. Nej, jag ska. Ha. Länder. Ja, nu är jag jättedålig på detta då. Ja, jag med. Men du vinner bara, du har vunnit alla andra. Bara geografi på typ. Ja, men då börjar jag med Sverige då. Mm. Danmark. Norge. Finland. Chile. Chile? Jaha. Tyskland. New York. Nej, för fan, USA menar. Då säger jag Island. Thailand. Reykjavik. Nej, Grönland menar jag. Nya Zeeland. Australien. Filippinerna. Kina. Fan, jag är inte ens att tänka klart här för fan. Japan. Nordkorea. Kreta eller? Nej, Grekland. Nej, Grekland är det. Ja. Italien. Spanien har du sagt det? Nej, det tror jag inte. Portugal.
Aruba, är det ett land eller? Vet inte, Polen. ja. Det här är name dropping på hög nivå. Alltså det här, du vet att tänka, du vet. Nej, du får vinna den. Tack. Hade du någon mer annars? Inte för lager. Nej. Det var svårt. Men nu kommer det en som du kan, eller vad? Gud, det är jättesvårt. Filmer! Men nu kommer man blanda ihop serier. Och du är jag som börjar, för du börjar med länder. Då säger jag Save the Last Dance. Och då säger jag Leva och låta dö. Dirty Dancing. Goldfinger. Pretty Woman. Jönssonligan. Notting Hill. Notting Hill, ja. Och då säger jag Die Hard. Runaway Bride. Men då kan jag ju säga Wallander igen då. För det är ju filmer och... Ja, det kan du. Åh oh, herregud, Just My Luck. Day Not A Day. Magic Mike. Men det är så jävla dumt det här så det är... bröllop, begravning. Så det är ju en serie nu då. Änglagård då. Åh oh, herregud, vad snabbt du var nu! Therese, för helvete, kom igen nu. Hej, den fick du då, för jag har kommit på annan. Vad skulle jag sagt? Nej, jag helt bört, jag hade ingen på lager heller, jag satt bara och tänkte. Men det är ju lätt annars, men det var jättesvårt. Men du vet, den pressas på tid. Då står det 4, 3, 4, 7. 4, 7, då. Nu kommer det en rolig... Ja. Youtubers! Då börjar du. Therese Tidblom. Therese Lindgren. Vad heter de? Klas... Ja, men Leif och Billy då. Jag vet inte vad de heter i verkligheten. Ida Varg. Utebygda. Jocke och Jonna. Och vad heter de här nere? Rackartiggarna? Selina Rydén. Det vet du, tror jag. Simply Logical. Bianca Ingrosso. Alice Stenlöf. Pernilla Wahlgren. Kanske inte med, nej. Så jag förlorar på den här dock nu. Det är fan... Benjamin Ingrosso. Jag vet inte om man har, men vi fortsätter. Jag får bara kolla, jag får lägga upp en sån här i... Matgeek. Adam Alsing. Nu fick jag ett tips där, vad jag vad ska jag säga då? Simon sen vad fan? Åh oh, gud. Nej. Nej. Du. Den var ju tur att jag kom inte på någon vet. Du vann den. Nu har vi två kvar. De behöver jag ju för att visa att det blir lika. Ja. Oj. Namn på T. Och då börjar jag och jag säger Therese. Säger jag Tuva. Tilde. Torkel. Tova. Torsten. Tim. Tusse. Telia. Jaha, får den. Det är ett namn. Tass. Tobias. Torsken. Torsken. Det är gills inte. Nej, men då får vi ju komma till. Säg Torsken. Tisse. Det är väl inget namn? Nej, men det var ju så lätt det här. Torbjörn. Ja, men nu vann ju du. Säg det då. Torbjörn säger jag. Men du kan ju inte fuska ju här. Säg jag Thomas.
Men vad fan, hur många har du på lördag? Ja, jag vann den. Ja, du vann den. Ja. Nu står sista det. Lappen. Nu står det, vad har du? Det står 5. 8. Mm. Samma 8. Ja, jag har vunnit. Men vi tar sista. Ja. Mm. Det är ju kul att jag får vinna någon challenge mot dig. Men det är ju kul då. Mm. Djur. Du börjar. Ja, vad säger jag då? Häst. Hund. Katt. Guldfisk. Fisk. Men elefant. Björn. Dromedar. Älg. Rev. Papegoja. Talgoxe. Fågel. Är det fågel? Ja, du fan. Men se, vad är det? Groda är ett djur? Nej. Ja, det är ju ett djur. Det är ju djurriket. Ål? Nej, men det har vi sagt kanske. Det är ju fisk. Krokodil då? Krokodil. Alligator. Val. Haj. Delfin. Fast det blir lite konstigt om vi säger fisk. Nej, men det är inte sant. Fisk och haj är inte samma sak. Nej. Ja, vad har du sagt nu? Haj och val. Då ska vi se vad jag ska säga då. Hjort. Gorilla. Eller är det samma som apa? Nej, det tror jag inte. Nej. Men kär barn, som sa han som hade det nu. Nej, jag vet just inte. Det, grattis till Emil förresten när du blir pappa. Ja, det är mysigt. Nej, jag får nog... Tack. Nej, för fan, en sån här... vad heter det? Som många kör på med bilen. Som ligger i vikerna. Grävling, eller? Ja. Då finns det skunk. Men, måste du vara så snabb? Hinner jag inte tänka? Om det luktar mat. Kamel. Dromedar. Lama. Alpaka. Säl. Räv. Delfin. Det har vi sagt. Det har vi sagt. Har vi sagt räv? Ja. Ja, då får jag säga något annat då. Sa du grävling? Ja, det gjorde du. Vildsvin. Ja, och då säger jag ju delfin eftersom jag sa det. Jag sa ju delfin förut. Har du gjort det? Jaha. Mm, jag står en gång till här nu. Men vi har ju inte sagt de vanliga, kommer jag på. Ja, kör. Är det en massa vanliga kvar? Ja. Men ja, vad har vi för vanliga djur då? Men här. Ska jag säga? Men jag sa ju grävling och sen sa vi det. Gris. Ja, precis. Ko. Ja, kalv. Höna. Har du hönor eller? Nej. Tupp. Kokoligo. Nej, men vad är... Vi får nog säga att den var över. Vi får göra så, vi får göra så. Och yes. Du är en, så får jag en. Thank you very much. Ja, och då vann jag med. Inte vann inte jag. Nej, jag hade 5,5 poäng då. Ja, och jag 8,5, så I'm the winner. Yes. Ja, nej men då får vi tacka för oss. Och glöm nu inte att prenumerera. Vad fan heter det? Jag kan aldrig säga det ordet. Ja. Och så ses vi i nästa video. Ta det gött. Hej då.